Professionellt styrelsearbete och professionella styrelser och kompetenta styrelser bidrar ju starkt till att företag kan utvecklas i goda tider men också möta strukturella och konjunkturella förändringar. Så det är styrelsen är oerhört viktigt för ett bolag. För oss i Sparbanken Skåne så lever vi ju på att låna ut och förmedla krediter och inlåning från företag och privatpersoner i Skåne. Och har vi ett växande och starkt näringsliv, ja då kommer det också gå bra för Sparbanken Skåne. Så man kan kalla vårt stöd till styrelseakademin hjälp till självhjälp.